Uppskattar du en god kopp kaffe? Vill du ha bästa kvalitet och smak? Då är det här ett riktigt bra erbjudande för dig. Maskinen är gjord i en mer kompakt modell så att den passar i hemmamiljö. Förutom att ha en vacker och exklusiv design är den även mycket effektiv och gör om möjligt det bästa kaffet. Den maler kaffebönorna otroligt snabbt. Det tar faktiskt bara 10 sekunder att mala 21 gram kaffe. Behållaren rymmer 600 gram så du behöver inte fylla på bönorna så ofta. Du kan få kaffet precis som du vill ha det. På displayen kan du till exempel justera dosen så att kaffet blir precis så starkt som du vill ha det. Det är praktiskt så att du varken maler för mycket eller för lite. Den har 2 förinställda malningsinställningar. För en kopp och för 2 koppar. Du kan alltså snabbt brygga 2 koppar kaffe om det skulle behövas. Knivarna i kvarnen behöver liksom alla andra bytas ut emellanåt eftersom det blir slöa med tiden. I den här modellen har den elektroniska displayen en räknare som håller reda på hur många gånger det har använts. Det rekommenderas att det byts ut var 10 000 till 12 000 malning. Motorn är på 500 watt och knivbladen i kvarnen är kvalitetsknivblad på 65 mm. Du kan justera malningsgraden med den steglösa regulatorn ovanpå kvarnen. Det gör även att du kan få full kontroll över kaffemaskinen. Malningsgraden är avgörande för smaken. Om kvarnen maler för grovt rinner vatten för snabbt igenom, vilket ger mindre smak på kaffet. Omvänt, om det är för finmalt kommer vattnet rinna allt för långsamt igenom, vilket ger kaffet en mycket intensiv smak. Därför är det en stor fördel att du själv kan justera malningsgraden så att kaffet blir efter din smak. Vi sitter redo vid telefon om du har några frågor.